Hej igen. Nu kanske du känner så här efter en sån video att kom inte bara med problem utan kom med lösningar också. Så då tänkte jag, okej, då gör jag en till video där jag kommer med lösningar på dessa vanliga misstag då. Så om vi går in på nummer ett som var, vi använder vår röst alldeles för mycket. Då kan jag komma med lösning där, att tänk på som med en människa som bara babblar alldeles för mycket. En så här riktigt jobbig extrovert människa och munnen bara går i ett. När den väl säger någonting sen så blir inte det lika värdefullt som när en väldigt introvert tyst människa säger någonting. Då blir det verkligen, ja, va? Vad sa du? Så här. Lite så tänker jag med hundarna med, att vi sliter ut vår egna röst, den tappar värde. Spara på din röst. Använd den bara när du faktiskt behöver. Och de ord du använder då ska det alltså vara inlärt. Hunden måste associera det här ordet med någonting så att det faktiskt har en betydelse. Och sen får man tänka på när man pratar med hunden. Är den inne i en nyhetsartikel och liksom har limmat näsan i backen? Ja, då kanske inte är rätt läge att gå in och tjata. För det är lite som när vi sitter på Facebook så här i flödet så bara, hur tjädrar börjar läsa någon intressant artikel och så kommer någon där bak liksom lite diffust, ska du ha kaffe eller? Och vi bara, va? Vad säger du? Alltså vi blir ju irriterade på den människan för den stör ju när vi är mitt uppe i någonting. Lite så kan det bli på hunden med när vi tjatar och den är otillgänglig. Det vill säga på rött ljus eller på gult ljus. Alltså när de inte är helt alerta här uppe, söker vår blick. Vad ska jag göra, vad ska jag göra? Det vill jag kalla lite mer grönt ljus. Säg det när det är lätt att göra rätt. Alltså när det är lätt för hunden att lyckas. Och det är det inte när den har limmat näsan i backen, för att då är det tunnelseende. Ja, det var det. Nummer två. Kom inte bara med problem, kom med lösning. Ja, du tar saker från hunden. Börja träna in byteshandel. Alltså, man kan köra den här vanliga leken som heter Dead or Alive. Och då har du två likadana leksaker i handen av samma värde. Och när den ena armen börjar leka, då blir hunden helt inne där. Sen när den blir stilla och dör då börjar den andra armen leka och så blir du jätteengagerad där. Då är tanken att hunden kommer hoppa från den ena leksaken till den andra. Och då lär man hunden att man kan faktiskt släppa föremål. Det är nummer ett. Sen så är det en lång historia. Då kan man börja gå in och kolla apportering och lära in det här gripandet och släppandet, hämta, sådär. Jätteeffektivt om du har en hund redan som har resursförsvar att börja träna apportering med den, till exempel. Nummer tre, om en lösning och inte bara med problemet. Hunden håller på att förhandla för att du har olika regler varje dag. Bestäm dig och din familj eller de andra som har med hunden att göra att nu går vi efter det här och nu bryter vi inte det. Och att det är viktigt då. Om alla bara gör en och samma sak så vet hunden vad som förväntas av den och då blir det inga frågetecken liksom. Ingen förvirring. Lite som med tjänstehundar, det är liksom noga med dem. Vi kan tänka lite som våra sällskapshundar med, att det ska vara noga. Varför inte liksom? Om ni har olika uppfattningar av hur man ska träna hund så stackars hunden som hamnar i mitten av det här dramat liksom. Kom överens först hur ni ska göra och sen så följer ni det bara. Konsekvent. Nummer fyra. När du tränar in nya övningar, tänk på att byta mönster. Lägg till rörelse. Lägg till ljud. Ja, lägg till störning. För att bygga stadga i övningen.
Så stanna inte på den här. Stanna. Vänta. Och så går man tillbaka. Utan stanna, vänd ryggen om. Stanna kvar, hoppa ner på golvet. Hoppa ner på golvet. Ni fattar vad jag menar. Lägg på liksom störning. Ska det vara så svårt att fatta? Börja träna dig i olika miljöer. Gör det på bussen. Gör det i stan. Gör det i skogen. Gör det nära en hönsgård. Gör det inne på i garaget. Ja. Ändra miljön. Lägg på ljud. Lägg på andra rörelser. Fixat. Nummer 5. Man har lätt för att fästa sig bara vid problemet, alltså beteendet. Hunden gör så här, vad gör jag då? Kom med en lösning. Tänk varje gång du har ett beteende. Tänk det som hände innan. Tänk, kan jag ha gjort någonting som har påverkat hunden till att bete sig så? Är det någonting i miljön som framkallar att hunden utövar det beteendet? Finns det mönster i det här? Om man har svårt att förstå eller se och läsa sin hund, så rekommenderar jag verkligen att man tar hjälp av någon som kan och har erfarenhet av det här. Men försök alltid tänka, vad händer på A? Först kommer A, sen kommer B som är beteende, sen kommer C som är konsekvent. Försök alltid tänka i den ordningen, A, B, C. Ibland kan det vara så att om du ändrar om någonting i A1, alltså i antecedenten, i miljön, då kanske beteendet bara försvinner. Då behöver du aldrig jobba med konsekvensen. Det kanske försvinner av sig själv. Så vi ska inte vara så låsta på att det här är ett beteende och vad ska jag göra sen. Bra. Hoppas ni fick lite tips och lösningar av den här videon. Glöm inte att prenumerera på kanalen och lämna en kommentar här nere hur du upplevde det.